Okej, då har vi kommit till uppgift 2, geometriprovet, matte 2b. Vi har en rätvinklig triangel med sidorna 3, 4 och 5. Och vi har en höjd här som vi ska räkna ut. Vad är höjden h mot triangelns hypotenusa? Det finns ett par olika sätt att göra det här. Vi ska nog göra ett av de sätten bara. Kanske göra två, vi får se. Tar och redovisar det här snyggt. 2a är det vi har nu. Kan vi rita upp den här triangeln, varför inte? Där. Så där. Vi har en rätt vinkel där också. Den var 3, den var 4 och den var 5. Jag tänker göra det här med hjälp av likformighet. Det finns olika sätt att göra det. För att göra det här lite smidigare för mig så tar jag och markerar, sätter namn på hörnen. Vi ska se. Kallar den för A, den för B, den för C. Och här sätter jag en punkt också som jag kallar för D. Då har vi här två stycken, så här har vi H då, som vi ska räkna ut. Då har vi två stycken, eller tre stycken trianglar här som faktiskt är likformiga. Och det är en rätt viktig sak att observera här. Då kan vi skriva ner det, ska se. Triangel ABC är likformig med, det kan man skriva så här, med triangel ABD, den här lilla grejen. Triangel ABD. Varför? Varför då? De har varsin rät vinkel. Båda har en rät vinkel. De delar vinkeln här, vinkeln CAB. Det delar vinkeln CAB. Och då har de två vinklar som är lika. Så då måste alla tre vinklar vara lika. Okej, så då måste de vara likformiga. Det är nice. Då kan vi ta och rita upp det här för att se. Då tar jag och ritar triangeln ABD här. Den var 3 där. Den är H här. Och basen vet jag inte. Men en rätt vinkel här. Jag tänker sätta ut en sån här vinkelhistoria här för att hålla reda på vilka sidor vi jobbar med. Sen tar jag stortriangeln. Den ser ut så här. Kanske är det lättare för dig om du välter upp den här så den står upp på den här kortsidan. Så A, B, C. Här har vi rät vinkel. Här har vi den här vinkeln som är samma som den. Den är 4, den är 3 och den är 5. Då kan vi hitta en skalfaktor. Jag tänker ta stora genom lilla. Skalfaktor. Stora genom lilla. Stora genom lilla. Lika med. Och vad har vi här? Vi har hypotenusan på den lilla triangeln. Och hypotenusan på den stora. Så jag tänker använda det. 3 genom 5. 3 femtedelar. Det här skulle vi kunna skriva ut att det är lika med 0,6 om vi vill. Men vi måste inte. Och vad är höjden här då? Ja, det måste vara så att om vi tar näst längsta, alltså den här H-sidan här, och delar med näst längsta här, det vill säga 4, så kommer vi få den här skalfaktorn. Om man är osäker på vilken sida man ska ta, kolla vilken som ligger, eller vilken vinkel som är mitt emot den här sidan. Vi har den här vinkeln som har en fnutt på sig. Sidan som ligger mitt emot den vinkeln är den vi vill kolla på. Så H delat med 4 ska ge samma skalfaktor, det vill säga 3 delat med 5. Delat med 5. Det här ger oss att, om vi multiplicerar med 4 på båda sidor, H är lika med 12 femtedelar. Här kan man stanna. Undrar om vi har, nej, vi har ingen enhet på den här. Kan jag gissa att det är meter eller någonting då, vad vet jag.
Den här duger bra. Vi skriver in ett svar. Svar. Vad får vi här nu då? H är lika med 12 femtedelar. Eller om vi vill så kan vi skriva att det blir 2,4. Är det så? Det är nog 2,4. Så, det var det. Hoppas du hade kul. Ett annat sätt att kolla på den här uppgiften är faktiskt att använda Pythagoras sats. I så fall så får du nog mer än en ekvation för att få det här att stämma. H-kvadrat, nej du får inte alls det. Nej, oh, det får du visst det. Om vi skulle kalla den här lilla sidan här för x, där. Så kan vi få att h-kvadrat plus 4 kvadrat, nej h-kvadrat plus 5 minus x, så blir det, i kvadrat, ska bli 4 kvadrat. Och h-kvadrat plus x kvadrat ska bli 3 kvadrat. Så får vi ett ekvationssystem av det. Men det är lite knöligare sätt att lösa det på. Så det här fungerar alldeles utmärkt. Så finns det ett sätt till. Det tar vi en ny video. Vi ses där. Hej då!